Hej, nu har jag varit i Ockelbo marknad med Natsu Manas pojkvän Joel. Och jag har typ köpt lite grejer som jag tänkte göra reklam för nu. Och jag kommer länka en sida där man kan köpa en del av de här grejerna jag har köpt. Så först ut så har vi te med olika goda smaker. Det här är choklad. Så här, ni ser så. Och sen har vi polka. Alltså det ska bli så spännande och smaka de här sen. Och så har vi after eight. Jag fokuserade på typ godis smaker. Varför skoj, skulle jag aldrig provat de här förut. Och sen har vi Gerard Cola. Och plus det så köpte jag såna här teburkar jag kan sätta teet i. Som är liksom lite fina blommor på. Och så den här. Och så de här. Så. Så har det här gjort. Och så kan man komma och klistra på lapparna på de här. Sen köpte jag ett nytt sånt här som jag ska använda snart. Så fort mitt gamla ser ut totalt. Det är David som hörs på bakgrunden. Sen köpte jag lite smågott. Bara för att. Och så har vi den här långa goda saken. Den ska bli gott att prova. Och visa hur den ser ut. Så lite godis med pärlor. Yay! Och sen har vi... Jag fick den där på köpet till teet. Och då tänkte jag visa hemsida grejen då. Och den heter Carries. Och det står det där. Och jag kommer även skriva in den informationen, hemsidan. Och vad man kan köpa där. Och så telefonnumret så står där. Så att ni ser och så lite information. Jag tänkte skriva av hela det här i det liksom. Så att, och sen min älskade, jag köpte två såna här. Cream cheese, det är så här krydda. Och den är jättegod på... typ så här, vad heter det, makaroner och pasta och vankarium omelett, köttbullar. Typ nästan allt om man verkligen tycker om det. Och nu ska vi se. Det finns telefonkontakt ser jag här. I Falun finns de. Så att jag kommer även skriva information om dem då. Och det har varit varmt och skönt. Och jag har lite bilder tagna också. Men jag eventuellt lägger ut dem på den andra bloggen. Eller så gör jag på något annat och länkar in det. Det har varit en väldigt bra dag som sagt. Och jag kan inte komma ihåg om jag verkligen varit på Ockelbo förut. Men jag rekommenderar att åka dit när man får höra att det kommer. Och tack Joel och Johanna för fikat i Valbo. Det var jätteomtänksamt. Hoppas vi syns igen. Ni andra får ha det bra, så hörs vi.